Ja, tack så väldigt mycket för introduktionen och tack så väldigt mycket för att jag blev inbjuden att prata och träffa er på det här skolwebbinariet. Som sagt, det här är ett ämne som ligger mig otroligt varmt om hjärtat och jag har varit engagerad sedan det startade ungefär vid 2002 någonstans. Förutom det som du sa kort om mig så leder jag den internationella kommittén om OER som drivs av International Council for Distance Education. Vi är ett tiotal ICD-ambassadörer som sagt just nu jobbar otroligt intensivt med implementeringen av rekommendationerna om OER från UNESCO och FN. Jag har en kort presentation och det kanske tycks som en slump på ett sätt att de flesta slidesen är faktiskt på engelska. Därför internationellt är det här otroligt stort och ventileras otroligt mycket. Däremot är det ganska tyst i Sverige. Man pratar inte så öppet om OER, men vi har OER och det finns OER och så. Men det är inte den heta debatten som det är internationellt. Men det blir, ju fler vi är som jobbar med det här. De slidesen som jag har får ni gärna lov att dela på olika sätt. De är bios-share-like. I de fall jag eventuellt inte har rättighet till bilderna så får ni respektera det. Jag har blivit ombedd att säga någonting om de här frågeställningarna. Vad säger UNESCO om digitala lärresurser? OER i ett vidare sammanhang. Hur hänger det ihop med hållbarhetsmålen? Och hur kan kulturarvsaktörer knyta sitt arbete med skolan mot hållbarhetsmålen? Jag pratade lite grann innan vi började här att jag tycker att museer just är otroligt duktiga på att digitalisera och göra material tillgängligt på ett fantastiskt sätt. Så all eloge till er som jobbar med detta, för det är otroligt kreativt och innovativt och tillgängligt. Jag måste säga att jag tror nog att museer ligger faktiskt i fronten när det gäller utveckling av sådana här resurser. Sen kan de kanske bli mer öppna, men det är en senare fråga. Så varför är det viktigt med öppna lärresurser? Hållbarhetsmålen som togs av UNESCO och FN för några år sedan och som ska leda till 2030. Vi har inte långt kvar egentligen för att uppnå de målen. En del säger att om vi inte sätter fart så blir det svårt att lyckas. Det finns ett speciellt mål som handlar om utbildning och det är just de här fem aktiviteterna med tillgänglighet, likaberättigande, inkludering, kvalitet, livslångt lärande och gender. Man satte det som ett eget mål för utbildning eftersom det påverkar alla de andra i stort sett. Och de andra som jag ser det så är det framför allt de här målen om hälsa, peace och justice, arbetslivet och ekonomisk tillväxt och för att minska ojämlikheter. UNESCO och FN säger att öppna lärresurser och öppen utbildning är det enda sättet för att nå utbildning för alla 2030. Det finns inga andra sätt att göra utbildning tillgängliga. Det finns bara öppna lärresurser, öppen utbildning, digitalisering, dela, bygga vidare på andras arbete. Men vi har inte råd längre att utveckla och uppfinna hjulet hela tiden själva. I utbildningsverksamheten, skola och universitet, så är det ofta min kurs, mina studenter, mitt universitet, min. Vi måste tänka utbildning för alla. Och där ligger som sagt ni väldigt mycket i framkant. Öppen lärresurs har att göra med social justice. Det har att göra med mänskliga rättigheter och det bygger också på mänskliga rättigheter och de deklarationerna som finns om det. Och då menar vi när vi pratar öppenhet och OER så pratar vi om mångfald och inkludering i all mening. Därför har jag valt den här bilden med både många färger och många olika sorters kryddor och smaker och lukter och dofter och allt vad det är för någonting.
som jag tycker symboliserar det här. Det innebär mångfald i alla, inom alla områden, så att det kan bli tillgängligt för alla. UNESCO har också ett annat initiativ som går egentligen förbi hållbarhetsmålen. Och igen, varför är då OER viktigt i förhållande till detta? Det nya initiativet heter The Futures of Education, Learning to Become. Och det går förbi hållbarhetsmålen och det går upp mot 2050. Och jag tar den här bakgrunden för att sätta liksom saker in lite grann i perspektiv var vi befinner oss någonstans. Rätt ofta är det så att när man tänker liksom OER och tänker på lärresurser så tänker man liksom här och nu. Men vi måste se det lite större sammanhang och det är det jag blivit ombedd att prata om. Det nya initiativet, det finns, ni får bilderna här ju efteråt, den här finns en väldigt trevlig liten film på ett par minuter som ni gärna kan titta på. Det handlar om hur utbildning kan både forma och skapa den framtiden som vi önskar. Och det är inte bara en framtid, därför heter initiativet Futures of Education. Och genom att tänka tillsammans så kan vi agera tillsammans och skapa de framtiderna som vi vill. Och underrubriken är Learning to Become, det vill säga att alla människor ska få bli det som de har potential och möjligheter att uppnå. Jag hade den här sliden i ett annat sammanhang också, så därför så har jag en underrubrik på den om ni undrar. En annan bakgrund är den fjärde industriella revolutionen som ju förändrar, och det har ju med digitalisering och så att göra. Där säger man ju att den digitaliseringen och den digitala transformeringen förändrar i stort sett allt. Det förändrar vårt sätt att leva, vårt sätt att arbeta, vårt sätt att förhålla oss till varandra. Vi ser inte nu minst i coronatiden när allting har liksom satt liksom på sin spets. Allting går digitalt. Det förändrar vårt sätt att kommunicera, vårt sätt att utföra saker och ting på. Men det handlar mer om den sociala och emotionella, de etiska aspekterna, mer än vad det handlar om teknik och digitalisering. Och det är viktigt att komma ihåg det, tycker jag, för att det är så lätt att man snöar in sig på teknik och digitalt och så. Men det handlar om attityder, det handlar om dig och mig, hur vi förhåller oss till saker och ting. Och naturligtvis så förändrar det ju också vårt sätt att lära. Så varför är det viktigt med öppna lärresurser? Jo, framförallt, förutom det som jag då har pratat om innan, att det är en social rättighet och det har med human rights och social justice att göra, så är det viktigt att det som betalas med skattemedel ska gå tillbaka till skattebetalarna. Nu kom det något ljud, men det kanske inte var så. Lite grann om tidslinjen. Vi har pratat om öppna digitala lärresurser i snart 20 år. Och fortfarande så handlar det väldigt mycket dessvärre om medvetandegörande. Att man ska få reda på varför det är viktigt och hur kan man göra och vad ska man göra. Begreppet kom 2002 på en konferens i Paris. Och då var det samma med MIT, släppte vissa resurser fritt och gratis, tillgängligt för alla. Och det var ju ett sätt för dem också att få deltagare till sina kurser som man skulle betala för. Men det var så det började. Sen har det varit ett antal milstolpar här, till exempel Kapstadsdeklarationen 2007. UNESCOs Parisdeklaration 2012. Det kom en ny Kapstadsdeklaration 2017 också. Och sen hade vi Ljubljana-deklarationen 2017 som ledde fram till de rekommendationer som Lars nämnde här i början, som FN antog den 25 november 2019. Jag kommer att prata om dem. Alla de här initiativen har naturligtvis sin bakgrund i FN-stadgarna, i mänskliga rättigheter och alla de deklarationerna som finns. Jag ska uppehålla mig lite grann. Sen så gick bilden av sig själv.
Jag ska uppehålla mig lite grann vid den här Kapstadsdeklarationen 10 plus. Den kom till år 2017 som ett 10-årsjubileum till den tidigare. Därför när vi pratar om OER så är det inte bara själva resurserna som sådana som vi pratar om, alltså själva materialet eller om det nu är texter eller videofilmer eller vad det är för någonting, alltså själva resursen, utan det är också hela liksom paketet runt omkring så att säga. Till exempel hur vi kommunicerar öppenhet. Hur vi arbetar mot den nya generationen som är uppvuxna och vana vid digitalisering och internet och att det mesta är gratis. Hur vi tänker tillsammans med andra institutioner, inte bara inom skolan eller inom mer verksamhet med museer eller arkiv, utan också tänker med andra institutioner hur vi samarbetar över gränserna. Det handlar om det här med dataanalys. Vi har det här området med learning analytics. Och att man tänker utanför textboken. Alltså, det finns ju ofta att man pratar om att det är open textbook, så att det är det som är liksom en OER. Men det finns mycket mer. Och att man också connectar med andra rörelser inom öppenhetsrörelsen. Och att man tänker på öppen utbildning för utveckling. Inte minst gäller det utvecklingsländerna. Men det krävs också en helt annan pedagogik när man ska jobba med öppenhet och när man jobbar med öppna lärresurser. Och det är, jag förstår att ni känner mig väldigt väl till inom ert område. Det handlar också om hur man publicerar med allmänna resurser och sen naturligtvis om copyright och så. Sen finns det också ett 10:e kort som kanske är, vi inte känner till det än så länge, men det kanske är någonting annat. Men ni ser att det är liksom ett helt koncept, det är inte bara själva liksom öppna resursen som sådant, utan det är ett helt koncept som har just med attityder och sociala aspekter och så att göra. Bara för att sätta saker och ting i sitt sammanhang så visar jag den här skalan då på vad pratar vi om när vi pratar om öppna lärresurser. Det är ju allting ifrån, alltså vi har ju på skalan nederst här har vi ju copyright och sen så har vi public domain som är överst. Och däremellan så finns de här Creative Commons-licenserna som är de vanligaste när vi pratar om öppna lärresurser. Det är fyra olika symboler som kan kombineras på sex olika sätt. Och egentligen, jag och många med mig som är advocates för OER, vi säger att egentligen är det bara CC BY och Share Alike som är OER. Därför det kan man förändra, man kan göra någonting med det, man kan anpassa det, man kan översätta, man kan förändra. Som ni ser så kan man inte det på de andra. Jag vet inte hur mycket ni känner till om licens och hur mycket vi ska gå in på och förklara vad det innebär. Jag tänkte Ebba att ta upp just Creative Commons licensiering i ett kommande webbinarium. Ja, då kan detta vara ju lite översikt. Här kan man se vad man kan göra med OER. Då är det en man som heter David Willis som egentligen är en av föregångarna som beskriver vad man kan göra. Och det är de här fem R:en. Vad kan man egentligen göra? Och det igen går tillbaka till de här olika symbolerna. Kan man använda den som den är? Kan man göra om den? Kan man översätta den? Kan man förändra? Kan man anpassa utifrån sitt eget kontext? Kan man till och med sälja någonting som någon annan har gjort? Jag lämnar den här bilden en liten stund så kan ni läsa kanske. På senare tid, snarare under det senaste halvåret skulle jag nog kunna säga, så har diskussionen kommit upp att det finns ett sjätte R och det är recognition. Och det betyder att man också ska kunna få bli erkänd och få erkännande när man har studerat och lärt sig via öppna lärresurser. Ni vet det här med MOOCs och Massive Open Online Courses och att man kan göra massa saker på egen hand och för det kombinerar formell och informell utbildning. Att man får tillgodoräkna sig men man får erkänna att man har gjort någonting på eget initiativ, till exempel att man har studerat museimaterial. Det kan ju vara en sån sak.
Och då kan man kanske få en lite få en sån här open badge som det ofta kallas för. Man får något sorts märke eller diplom att man har tagit det här till sig. Så recognition ska egentligen läggas till på den listan, för det är en diskussion som pågår inom communityn. Ja, den 25 november var ju då en milstolpe i den här tidsaxeln där nästan 200 länder, även Sverige, antog den deklarationen som var framtagen av FN och UNESCO för att inte längre bara medvetandegöra vad OER är för någonting, men också att man faktiskt implementerar, att det faktiskt blir verkstad också. Man går från awareness raising till action. Och i samband med det så definierade man om vad OER är för någonting, och då lyder det så här då. Open education resources are teaching, learning and research materials that are in the public domain or released with intellectual property licenses that facilitate the free use, adaption and distribution of resources. Och det går då tillbaka på de här Creative Commons-licenserna som jag pratade om innan. Vi hade ju från copyright till public domain med de olika fyra symbolerna som kan kombineras på sex olika sätt. Så det är den nya definitionen. De här rekommendationerna som då är antagna av nästan 200 medlemsländer bygger på de här fem områdena. Det är det som ska göras. Capacity building av de intressegrupperna som jobbar med OER. För att hitta resurser, för att återanvända dem, för att kreera nya och för att dela. Att man också utvecklar policy på olika nivåer, både regionala, lokala, nationella men också internationella. De internationella finns ju nu i samband med rekommendationerna. Och att man försäkrar sig om att resurserna är inkluderande och tillgängliga på ett demokratiskt och kvalitetsmässigt sätt för alla. Att man jobbar med hållbarhetsmodeller. Och att man stimulerar internationell samverkan. Det här femte området är egentligen inget eget område, utan det har inflytande på alla de andra fyra. Så på ett sätt är det ju väldigt enkelt, och nu väntar vi med stor spänning hur Sverige ska ta till sig detta. Vi är en grupp inom Wikimedia. Lars och jag är involverade där också, och vi jobbar på att dels översätta de här rekommendationerna men också få en mer opinion och debatt i Sverige. Men som sagt, det här gäller för alla områden, både för som till exempel på ett museum eller ett arkiv, men också som sagt nationellt eller regionalt. I samband med de områdena så har man då också tagit fram hur man ska utvärdera och de insatser som görs. Och då är det de här tre områdena framför allt. Dels handlar det naturligtvis om forskning och hur man utvecklar policies. Hur man sprider informationen om olika strategier. Så att all utvärdering ska ske i form av de här tre områdena. Alla de insatser som man gör på de fem områdena som jag pratade om innan. Vi jobbar som sagt intensivt nu i den här OER Advocacy Committee som jag leder för att se hur vi kan jobba på. Vi har medlemmar från alla kontinenter, hur vi kan jobba vidare med detta. Det finns en hel rad resurser och böcker och guidelines om OER. Här är bara några stycken. De flesta är från Commonwealth of Learning och från UNESCO som beskriver väldigt väl vad OER är för någonting och hur man kan utveckla mer med öppna resurser. Den senaste som kom för några veckor sedan är den här, som handlar om guidance on open educational practice. Därför OER är en sak, men egentligen är det som jag har varit inne på hela tiden, att man måste se det i ett större sammanhang, i ett större kontext, i en praxis, i en verksamhet. Det är inte bara resursen som sådan, utan det är hur man pedagogiskt arbetar med den, hur man jobbar över gränser. Ungefär de här 10 sakerna som var i den här Cape Town Declaration,
Så open education practice, för det handlar igen om attityder, värderingar, sociala aspekter och så vidare. Det här är en modell som jag tycker är ganska illustrativ, hur man kan liksom ta till sig det här med OER och OEP som är kallat för Open Educational Practice. Den här är utarbetad av Trotter. Han menar att det är, vi har hela fältet från alltså att man, det är en sak att tillgängliggöra OER, men det är en annan sak att man medvetet arbetar med att man skaffar sig capacity building. Att man också har det per default så att säga i sin verksamhet. Så det inte är liksom någonting som några entusiaster jobbar med eller några individer, utan det är inbyggt i verksamheten som sån. Och här tar de igen upp det här med att det handlar om sociala aspekter, det handlar om institutionella aspekter, det handlar om personliga aspekter, det som är längst upp där på volition, alltså viljeinriktningen. Och då kan man ju antingen ha det så att det kan vara ett gäng entusiaster individer som tycker att det är bra att jobba med OER om man är för det, men frågan är ju, är verkligen institutionen mogen för det också? Och helst ska det ju mötas. Så det kan man ju fundera över. Sen Ebba, ja? Ursäkta. Jag tänkte säga att klockan börjar närma sig 9:25. Ja. Då så jag tänkte att vi skulle försöka ha lite tid till frågor också, ja, om det går. Ja, absolut. Jag såg att klockan började gå här lite grann. Jag ska visa då en sak till. Det kanske ni känner till, men det finns något som heter Smithsonian Open Access. Som har en samling på ungefär 3 miljoner 2D och 3D-resurser som är med Open Access. Fantastisk resurs. CC Search, som är Creative Commons, har ju precis gjort om sin söksida. Det här kan man se ut som ni ser. Jag vill ha någonting som jag kan använda kommersiellt, eller jag vill ha någonting som jag vill kan adaptera. Så kan man skriva in vad man söker för någonting och så får man då förslag. Det kan vara bilder, det kan vara video, det kan vara vad som helst. Här tog jag bara en liten bild på olika museikollektioner som finns fria och tillgängliga. Så med det så tar jag gärna frågor.